Välkommen till anarkism.info podcast. Vi är en plattform för anarkistiska idéer och samtal. Ibland styr vi upp egna samtal, ibland har vi föreläsningar eller annat material utifrån och vi publicerar material på oregelbunden basis. Om du vill bidra eller ge oss respons så hör gärna av dig till kontakt@anarkism.info eller skriv till oss på Facebook. Nu börjar podden. Nu fick jag en brul. Nyfiken brul. Det här är Nyfiken brul. En podcast med Iki Gonzales Magnusson. Yes, hallå och välkomna. Vad fint att det är så mycket folk här. Detta är en live-podd, alltså det innebär för er som lyssnar att vi sitter inför publik. Vi är i Göteborg. Det är jättefint. Och på Folkteatern. Och ska spela in Nyfiken brun. Och har en jätteintressant gäst som heter Gabrielle. Och kan inte du presentera dig? Vem är du? Ja, jag heter Gabrielle. Och jag jobbar på Kvinnofolkhögskolan. Jag jobbar som lärare där. Finns på feministiska... Ja, men man jobbar med allt möjligt. Men feministiska studier. Mycket. Ja, det typ gör jag mest. Mm. Och Malin är här. Mm. Ja. Har du något du vill delge innan Nej, vi drar igång? Inte så mycket. Nej, jag sitter här och är så glad över att det är så mycket folk här. Mm. Och att Gabrielle är med oss. Vi är väldigt nyfikna på dig. Vi har sagt att vi ska prata om lesbisk aktivism och anarkafeminism. Bland annat. Och då tänker jag så här, vad är anarkafeminism, Gabrielle? Mm, det är en stor fråga. Jag tänkte att jag skulle beskriva hur jag stötte på anarkafeminism. För det kanske säger mer än om jag börjar rabbla att de vill krossa all form av makt och sådana saker. Men jag bodde i Stockholm på 90-talet. Då var jag ung på den tiden. Och var organiserad i Chiapas-kommittén som jobbade för att synliggöra den konflikt som fanns i södra Mexiko. Där ursprungsfolken hade gjort en revolution 1 januari 94. Och att jobba i en vänsterorganisation med de frågorna betydde på den tiden att vi som identifierade oss som tjejer, vi gjorde jobbet och killarna... Ja, gjorde, kanske pratade i megafonen de få gångerna det var stora demonstrationer eller så. De tog på sig ganska synliga roller. Vi var de som stannade kvar och städade när vi hade fixat stora saker och så. Det var liksom en ordning som jag bara tänkte fanns. Att det bara var, för mig var det bara givet. Och plötsligt var det två anarkafeminister som anslöt sig till gruppen. Det som var nytt var att de satt och pratade med oss tjejer. Var intresserade av oss, våra tankar och vårt arbete. Och nonchalerade väldigt mycket männen i gruppen. För mig var det helt nytt att möta en sån, det begreppet om en kvinnosolidaritet. Att bli lyssnad på, tagen på allvar, att få liksom de sakerna. Och de började även ställa krav på männen. Och det var inte jag van vid heller. Utan vi bara lät det passera i den gruppen jag var med i från början. Så där började väl mitt intresse av att veta hur tänker de? Var kommer de ifrån? Vad bottnar de i för liksom, politiska frågeställningar? Och då fick jag reda på att det fanns på Söder då, en lokal som på den tiden hette RSM. Revolutionary Supermarket. Och där bedrevs det anarkistisk verksamhet. Och då var det en dag i veckan som anarkafeministerna hade sin kväll. Och då jobbade de alltså könsseparatistiskt. Så de organiserade sina egna grejer. Och då var det bara tjejer. Det som hände då när jag gick in där, det var att det var ingen som kom och berättade för mig. Men läs den här boken och så vet du vad du ska tycka här inne. Utan det var basgruppsverksamhet. Och den basgruppsverksamhet man hade, den ledde till fanzines och musik i punkband oftast. Den ledde också till aktioner. Och den ledde också till att vissa av det som vi tyckte var riktigt bra
skrevs i tidningen Brand. Så att det fanns liksom en kedja av saker. Och där diskuterades då, man praktiserade metoder som också slog i sönder då hierarkiska uppbyggnader. Så man roterade, om man tog hand om olika möten eller så skulle det roteras på hela tiden. Så att alla fick de här erfarenheterna och man problematiserade på vilket sätt makt kunde skapas på alla möjliga nivåer. Och man ville bort från det. Och man ville då bekämpa alla former av hierarkier och maktordningar. Och det var ingen så här särskilt utval som till exempel radikalfeministerna har när de pratar om patriarkatet till exempel. Ja, ja. Hur kan vi bara skilja anarkafeminismen och radikalfeminismen åt då? Ja, om anarkafeminismen då ifrågasätter alla maktordningar och vill krossa makten, så tänker jag, och det här är kanske en väldigt förenklad förklaring just nu, men så tänker jag att radikalfeministerna bara vill krossa patriarkatet och könsmaktsordningen. Och det är där deras fokus ligger. Typ så. Är det några som, är det någon här som är radikalfeminist från 90-talet eller 2000-talets början? Därför jag tänker att det hade varit jäkligt intressant. Det är alltid problematiskt när man sitter som en röst. För att vi är många röster. Jag kan tänka mig att jag skulle kunna ha en hög anarkafeminister här som skulle kunna lägga till saker som de hade ansett varit viktigare att berätta just nu. Men hur såg den ut, anarkafeminismen, när du började? Hur såg ni ut som var där? Vad var ni för människor då i Stockholm på 90-talet? Om jag bara ska säga min känsla, så vet jag vet att det var mycket arbetarklass. Att det var väldigt många unga. Jag var liksom, när jag gick med så var jag kanske 25. Och då var jag en av de gamla liksom. Jag vet inte exakt om jag är ute och cyklar riktigt. Men jag är majoritet vita. Ja, typ. Var det många lesbiska i rörelsen då? Jag tror faktiskt inte att det var det. Jag minns det som att det inte var så många. Sen så låg det såklart en utmaning i lesbiskhet. Alltså det är så här, vem är lesbisk och hur blir man det? En kurs på kvinnofolk, eller? Ja. Nu skojade jag. Men vi behöver kanske inte komma in på det exakt nu, men jag vill ändå gärna spara det. Alltså det är väldigt intressant med så här lesbiska kamper. Ja. Och om vi då ska sätta namn på dem, anarkafeministiska kamper eller radikalfeministiska kamper. Det är ju liksom rörelser som pågår parallellt och som man går in och ut ur hela tiden, tänker jag. Men jag vill jättegärna, kanske när vi har kommit lite djupare in i anarkafeminismen, men liksom också prata om så här vad det innebär för ens egen kamp och aktivistiska gärning att vara lesbisk. Mm. Om det är någonting. Men jag är också nyfiken på vad som hände med anarkafeminismen när du kom hit till Göteborg och så. Och framförallt, finns anarkafeminismen kvar? Finns det anarkafeminister idag som är aktiva? Kanske publiken kan svara på om det finns idag. Är det någon som säger ja? Nej, ingen. Nej, det verkar inte finnas här i varje fall. Jag skulle önska starta en anarkistisk cirkel och samtala med intresserade om det kan vara ett sätt att bygga vårt samhälle på. Jag tror definitivt att samhället är på fel väg just nu. Men det är ju ett samtal som ska ske och det är hårt arbete och svettigt. Det lärde jag mig. Det är ju det man kanske inte tänker så mycket på, men det är ju det anarki är. Det är ju samtal, diskussioner, arbete, praktik, teori, cirklar, alltså så här, basgrupper. Alltså det är mycket tid som behövs. Och jobbar man och försöker överleva i det här samhället och ibland andas lite, så är det ganska svårt att få ihop aktivism också. För det var ju till exempel så jag ramlade in på anarkafeminismen, att jag började på kvinnofolkhögskolan och kom in i alla kvällar och aktiviteter och annat och festivaler och demos. Ja, på Målala. Precis. Det anarkafeministiska kaféet. Ja, just det. Fantastiskt. Och alla körer och nu, jag ska spela ett ljudklipp. Men just så här minnen och annat, och jag är riktigt, vad heter det när man är så här, tänker som en gubbe som tänker bak till förr, eller en tant, nostalgisk, eller en gammal person, nostalgisk, ja. Att ibland så kan jag liksom sörja
det som hände förr. Eller inte sörja, men att jag tycker att vi pratar om det för sällan. Och vi minns vad vi har gjort för sällan. Då spelar jag amerikansk fotboll. Och då måste vi tyvärr sjunga nationalsången inför varje match. Och det tycker jag är jätteonödigt. Men det är en så här amerikaniserad sport. Och jag vill inte göra det. Och så är det som att många pratar om att nationalsången för dem betyder så mycket. Man får gashud för man har gått ut skolan någon gång. Och det betyder mycket. Och då tänkte jag på, men vad har jag för låta där jag får verkligen så här gashud och känner någon sån fet gemenskap. Och blir bara så här berörd. Som jag tänker att typ en militär blir när de hör nationalsången. Och då ska jag spela ett klipp ifrån ett sånt låt som Stockholms anarka-feministkör har spelat upp. Spelat in i trappan till kollektivet högst upp. Ifall det är någon som varit där. 7 trappor upp. Men nu jag tror faktiskt att du säger fel. Ja, okej, jag sa fel. För det finns Stockholms anarka-feministkör är professionella. Aha, du sa fel. De är asgrymma. Det var därför jag tänkte att plocka fram den vi spelar in på trappan. För den låter lite annorlunda. Vilka var det som spelade in på trappan då? Okay, det var Göteborgs anarka-feministkör och den var helt spontan. Vi hade inte spelat innan. Okej, okay, då har jag blandat ihop inspelningen. Men det var Göteborgs anarka-feministkör som var i trappan på högst upp. Stockholms anarka-feministkör antagligen har varit i någon jävla studio. Yes, I'm sorry. Och detta är ju... Trappan är ju alltså i din trappuppgång, för du bodde i det kollektivet skitlänge. På den tiden. Ja. Så vi liksom släpper in alla som inte vet. Ja. 8 år i högst upp har jag gjort. Och nu tänkte jag spela en bit av den. Ska vi se. Till barrikaderna under svarta fanor tågar vi stolta mot vår revolution. Vi följer i spåren av kämpande systrar, kvinnor som slagits för frihetens sak. Till barrikaderna under svarta fanor tågar vi stolta mot vår revolution. Till barrikaderna under svarta fanor tågar vi stolta mot vår revolution. Yes, hörde ni någonting av det? Ja. Men att, för mig så är det något sånt. Och det är ju liksom också säkert, ni vet, saker man har gjort när man var ung som är så här. För mig var det helt omvälvande att komma dit och komma från landet och typ vara så här, jag är anarkist och punkar. Och sen kommer någon och bara, vet du vad det är? Man bara, nej, egentligen inte. Men det låter bra och starkt. Och sen så fick jag just sitta i alla de här basgrupperna i alla runder där vi lyssnar på varandra så bra och länge. Att jag, det där betyder skitmycket. Att jag blev så här sentimental, skulle kunna lipa lite ifall inte alla ni satt här. Men vad hände och hur liksom, när urvattnades anarka-feminismen, skulle du säga? Har den urvattnats eller har den bara bytt funktion? Det kanske var där på trappan när vi gjorde vår inspelning. Alla bara, det här är så dåligt. Ja, när den vattnades ur... Alltså om den ens har det. Nu bara tror jag ett ord som kanske var ganska starkt. Nej, men jag tror att det är så. Vi som drev Målola... Vill du berätta först vad Målola var? Ja, Målola är ett anarka... Oh, vänta lite. Nu bläddrar Gabriel bland jättefint utskrivna papper. Mm. Det här är... Vi har ju behållit vårt material. För vi lärde oss ju väldigt tidigt att det vi dokumenterar, det går till historien. Så... Min vän Louise här, hon har en fin perm hemma hos sig. Och den har visat till att den har överlevt alla åren. Det står så här om Målola. Målola är ett ord på Tzeltal, ett mayaspråk. Från Chiapas då, i Mexiko. Ingenting är en slump. Som betyder kvinnokamrat eller ledsagerska. Målola är ett anarka-feministiskt kvinnokafé som har funnits sedan hösten 97. Föredragen börjar klockan 19. Innan och efter serveras ekologiskt och veganskt fika. Caféet är inte vinstdrivande. Allt eventuellt överskott går till inköp och resor för föredragshållare. Caféet är öppet för alla kvinnor som är intresserade av att lyssna på föredrag, diskutera, utbyta information eller bara slappa av och fika med andra kvinnor. Under caféet finns ett bokbord och politiskt material till salu. Välkomna. Det är en flyer, en kopia på en gammal flyer helt enkelt, eller? Japp. Och sen så kunde det till exempel vara program som tröjtryck, ta med och tryck din egen tröja, kroppsuppfattningar och ätstörningar,
retorik och praktisk talträning. Separatism, varför vi väljer att jobba separatistiskt. Och separatistiskt då menades? Könseparatistiskt, ja. Tack. Ja, men så här, kvinnokamp eller klasskamp. Heterosexuality isn't normal, just common. Kvinnokamp i Västsahara. Och så vidare, och så vidare. Typ sådana där saker kunde man komma. Och då var det ju vi själva som föreläste för varandra. Det var liksom kunskapsutjämning som det handlade om. Att berätta vad vi kunde och ja, lära ut, dela det. Så att vi slapp auktoritära utbildningsplatser. För det är ju väldigt intressant om nu när jag har tänkt tillbaks på, men absolut inte Mollola just som specifik, men feministiska festivaler och annat som gjordes på den tiden när jag var aktiv, och det var ju kanske flera år, jag vet inte hur länge du hade bossat här då och varit med. Eller inte bossat, men varit... Nej, det gör man inte. The boss. Man gärna kan... Nej, precis, förlåt. Glömde det. Men och att om jag nu tittar tillbaka eller jag hittar en sån här gammal flyer, och så var det som att jag bara, men gud, om någon hade sett det nu så hade man blivit så lynchad på Facebook. För att, ja men, kulturell appropriering, det är lux. Och allt annat, att det är så här... De feministfestivalerna då hade ju självklart... saker utvecklas. Men kan det vara sånt som anarkafeminismen, ni har pratat om anarkafeminismen, så har många varit så här, den dog ut för att den var biologisk till exempel. För nu har vi ju kommit någonstans där vi identifierar oss på olika sätt och det finns en helt annan, nu vill jag säga diskurs, men jag vet egentligen inte vad det ordet betyder, ett annat samtal. Men att just liksom att det var det som vissa då som jag pratade med var så här, men att anarkafeminismen inte fortfarande finns, handlade om just det här att det inte fanns de samtalen som finns nu. Och då tänker jag att men precis som allt annat så borde ju anarkafeminismen också kunnat röra sig framåt. Alltså att det känns som en jättekonstig anledning för någon som inte själv är anarkafeminist att säga att det handlar om det. Mm. Men du tänker samtal om hudfärg, ja, men precis. Könsidentiteter, precis. Könsambivalens, att en feministfestival 2003 hade lätt kunnat ha afrikansk dans med en vit person i dreads utan att ens samtala om det. För att den personen har varit och lärt sig det och det är bra. Och då lär vi ut det till alla. Och det hade ju inte överlevt en sekund i dagens samhälle. Ja, nej, men alltså jag tror, jag vet inte, alltså det är så svårt när man inte går in och typ, det är ju där vi har våra forskare liksom, att man får gå in och sammanställa material och undersöka för att verkligen säga någonting. Så nu blir det liksom bara mina privata liksom gissningar. Men jag kan ge mig på en privat gissning. Men, och då tänker jag utifrån mig, och jag liksom tänker att de flesta anarkafeminister skulle kunna svara, alltså komplettera det svaret med massa andra då. Men jag tänker att dels handlar det väl om den gruppen som håller, alltså som driver anarkafeminism, de personerna som finns där och de konflikterna och utmattningen som finns där, att verka, att liksom att försöka sköta jobb och driva ett café och driva de här frågorna och göra det år efter år efter år. Alltså bara caféet höll på i 7 år. Och att driva det, det är nästan galet länge. Jag vet inte hur många av er här som har vana vid att organisera er. Men vi var ju organiserade dygnet runt. Vi gjorde ju liksom, jobbade på dag och hade våra basgrupper och kul. Och sen på natten kanske vi hittade på saker också. Så det var liksom, man var ju totalt utmattad. Alltså jag kommer ihåg att jag var, alltså jag tänkte så här, nu går jag och sover i 7 år. För jag behövde sova liksom. Och man känner ju inte av det de första liksom, 10 åren kanske. Utan sen kommer det bara kaboom, så blir man skittrött. Så jag tror att det också har med alltså, sådana mer praktiska saker att göra. Att man inte pallar det. Och sen så blir, till slut etablerar man sig som anarkafeminister. Och då kommer det såklart en motrörelse. Tack och lov för motrörelser. Alltså de kommer ju med nya ögon och tankar och idéer. Och vill göra andra saker. Så då kommer de och liksom så här, men hallå, tror inte att ni är något. Och den kritiken som de väcker då liksom. Så att jag tänker att det fanns väl också med. Jag minns ju att visst vi pratade, för du sa det här med biologism. Jag tror att det är en sammanblandning faktiskt. Ja. Lite så. Men jag tänker så här, att vi pratade utifrån kvinna och man. Så här, kvinnor är välkomna. Det är för att det var den verkligheten vi levde i.
Vi liksom definierar oss som subjekt genom att säga att vi var kvinnor. Lesbisk, att vara lesbisk var också en sån definition. Som, det var så här liksom att ja, men det är en politisk kamp. Liksom. Och därför kunde man välja också att definiera sig som lesbisk. Att det fanns liksom, man gjorde sig till subjekt för att också kunna lagstifta och säga att det finns hatbrott och det finns, ja men allt det här liksom. Så att jag tänker att det föddes ur en rörelse som behövde definiera och sätta ord på kvinna och till exempel lesbisk för att också föra en politisk dagordning och säga vem är det som blir utsatt av vem. Och jag, som jag minns det utifrån det jag var med om, så när transpersoner började göra sig gällande och hörda då, i den gruppen jag var i, då satte vi oss och sa så här: jaha, men vad betyder det här? Vad säger de här personerna? Och vi började försöka förstå det här och vi samtalade, vi läste på, vi pratade med olika personer. Jag kommer ihåg en lärare på skolan, då jobbade inte jag på skolan. Hon sa en gång sen när vi satt utanför skolan och hade ett samtal. För vi drev ju kaféet på Kvinnofolkhögskolan då. Vi fick lov att, om vi städade lokalerna och gjorde det fint, så fick vi lov att ha föreläsningar och sånt på skolan. I matsalen då, efter lektionstid. Så att då satt vi utanför och pratade om de här sakerna. Och då överhörde en av lärarna det. Och då sa hon så här: och ni tror att ni är fria. Ni vet inte ens vad frihet handlar om. Och då kom jag ihåg att vi blev så här nyfikna på, men vadå? Har det här med frihet att göra? Vad är det vi inte fattar? Och sen började vi plugga som vi alltid gjorde. Liksom, och började fundera på vad det betydde. Och det gjorde att vi förflyttade våra funderingar och tankar. Och när vi gjorde det så det var ju, ja, så fanns ju inte anarkofeministerna kvar då. Men jag tänker så här att det är ju en process som händer. Och idag så, jag vet inte. Ja. Men det är väl mycket det jag menar, att jag är så himla glad att du berättade också all den aktivismen som hände. Just det här att du sa att ni jobbade 24/7 så mycket. Och att jag tänker att det är sånt som i flera många, år. I flera år som många inte vet om. Ja. Just nu jobbar du typ, du tar 15 minuter och gör ett event på Facebook. Nej, inte bara. Folk jobbar jättemycket, men jag tänker också så här, jag vet inte riktigt hur det ser ut idag, men det som händer när man sitter i basgrupper eller i samtal med varandra, det är ju att det sker ett utbyte. Man får träna sig att ta konflikter och man får, vi läste ju på då så här, men aha, vad feminister sagt innan om konflikter, för det uppstår ju hela tiden. Och så fick man läsa på det och så fick man jobba liksom, hur ska vi då bedriva samtal när det är väldigt konfliktivt. Och sådana saker jobbade vi med också. Och jag vet inte om det liksom kanske har upphört idag, att idag är det så här, man hänger med liktänkande och säger någon något fel så hänger man inte med den. Det är kanske mina fördomar i och för sig. Inte jättemycket fördomar väl, men det är ju väldigt sällan konflikter händer IRL. Alltså in real life, att du sitter och det blir en konflikt. Många konflikter, tänker jag, händer på www, på internet. Okay. Och att då blir det också en helt annan sak att hantera. Ja. För att då kan jag uppleva att många vågar ju mycket mer. Alltså, det är ju en sak ifall jag ska sitta här mitt emot dig och säga, du, nu tänker jag så här. Mm. Jag tycker att du är en blaha, alltså du vet, en, om jag ska sitta framför ett tangentbord hemma på mitt rum i ett tryggt space och vräka ur mig vad jag känner. Mm. Och att det kan känna liksom gör någonting med vår organisering och liksom feminismen. Mm. Jag tycker det känns mycket idag som att du har en chans. Alltså gör du en analys om någon tycker det är felaktig eller trångsynt eller vad som helst, så är det som att den inte får en andra chans eller att kunna säga, ah, du har rätt. Det ja, var en ganska knasig analys. Jag hade inte läst på ordentligt. Jag gör det och sen så kan jag liksom göra ett nytt försök. Utan det är väldigt så, jag upplever att det är väldigt hårt där och det tystar många röster. För det är många som då känner att, oj, men jag vågar inte säga någonting igen. Mm. Precis, och jag tänker ju också att vi bär ju fördomarna. Alltså vi är ju en produkt av det här samhället. Och det betyder att vi bär på väldigt många fördomar och stereotyper och föreställningar. Och om vi inte samtalar med varandra och vågar prata och aldrig riskerar att någon säger, nu uttalar du det jätteknasigt, menar du verkligen så här? Och att man också kan så här få fatt i hur man tänker, bara, var fan kom den skiten ifrån? Och säga, oj, jag backar. Alltså, jag tycker inte så. Vad knäppt det blev.
Så här, det är ju då man lär känna sig själv. För vi känner ju inte varandra, eller oss själva, förrän vi hamnar i möten med andra människor och samtalar med andra människor. Och det är ju där vi lever nu, att det finns ju väldigt många som istället för att göra någonting och så älta saker innan för att man är livrädd för att kanske göra någonting som då kanske fördöms. Framför allt på internet, tänker jag. Och det tänker jag kan knäcka vem som helst. Och du har, om en har skrivit en insändare eller en krönika eller du har gjort ett konstverk som någon inte tycker om, liksom, så blir det liksom en sån här... Och sen så gör du aldrig mer ett konstverk. Nyfiken brun. Men om du tänker på där du står idag, din liksom personliga eller de kamper du för idag, hur öppna är de, tycker du? Om jag jämför med vad aktivismen betydde på 90-talet, så är det ju inte så idag. Utan mest är det ju att jag förmedlar saker på min arbetsplats. Att det är ju en feministisk folkhögskola, så att det blir ju liksom att prata om de här sakerna, att dela med sig de här erfarenheterna. Att jobba för att hjälpa folk att bli politiska. Liksom. Vad har det betytt för dig att vara lesbisk då? Hur påverkar det din aktivistiska gärning? Det är en svår fråga. Jag tänker så här, att det som jag upptäckte när jag började vara i lesbiska politiska, för mitt liv har varit politik. Och när jag började umgås i de kretsarna, så då var det ju att träffa de som hade jobbat i basgrupper, både i min ålder men som hade hållit på skitlänge. Så det var också att träffa en äldre generation. Och att träffa och umgås med människor som totalt, alltså som har liksom jobbat väldigt mycket med kroppsuppfattning eller med att slåss mot olika föreställningar och hur vi internaliserar förtryck. Det var att möta alltså den frihetstörsten som man har som lesbisk, till exempel. Den kunde jag ju spegla mig i där. Jag fick en historia och jag fick spegla mig i väldigt i ett starkt kollektiv som har en fantastisk historia, liksom. Och det var ju så här att när jag organiserade mig och började kämpa, så kände jag så här, jag kan aldrig sluta kämpa. Jag kan aldrig välja det. För precis när som helst så kan högen bli stark. Och då åker jag ut. Så har jag känt jämt. Och att då träffa andra som sitter i samma båt, det är väldigt skönt. För då blir man ett kollektiv. Och man finns där för varandra. Och man kan kontakta varandra. Och man kan få stöd av varandra. Och man kan få hjälp av varandra. Så att ingå, att från att vara ut ifrån eller liksom inte tillhöra till att plötsligt tillhöra, det är ju en väldigt fin känsla. Och att spegla mig i lesbiskas kamp runt om i världen gör ju att jag orkar fortsätta hela tiden. Det är alltid någon som gör att mina smilgropar dras uppåt, och så känner jag att okej, då ett år till. Och du har ju varit så himla bra på inspirerad. Jag har ju en tatuering som du har inspirerat mig till, som också är felstavad. Som jag påpekade när du kom. Och kolla. Men just, och då tänker jag så att vi på något sätt ska ta vägen in på liksom queerfeminismen, och när den mötte en annan feminism, när i alla fall queer kom till Göteborg enligt Ike Gonzales Magnusson, när jag hamnade i en sån tradisk skotteld. Och vad står det på tatueringen då? Du måste ju berätta det. Kan inte du läsa? Det står en cada beso una revolución. Och det betyder? I varje kyss en revolution. Och det var i Mexiko. Den första lesbiska demonstrationen, så hade de det som paroll. Och jag stavat revolution. Eller det är inte jag som har gjort den. Men den som jag skyller för någon annan. Har stavat revolution fel. Men varje kyss en revolution. I varje kyss en revolution. Varje gång du kysser. Detta var ju liksom i hela den här svingen när queer kom till Göteborg. Jag och två andra är med i en tävling i Stockholm. Stockholm Pride, som heter Drag King of the Year. Och då tänker vi att nu ska vi utmana könsnormerna och draga ifrån liksom då det en läser som kvinnligt, manligt, och liksom gjorde mycket det och
hade bananer i byxan som vi åt upp och annat. Och det tog inte emot alls väl här. Och det var ju också då när queer kom till Göteborg och där många talade om att queer innebar att en tyckte att det var nice att ligga med djur eller barn. Alltså för det kom liksom en massa analyser och ingen riktigt kollade på dem, utan det var mest bara så här, ni är helt crazy. Och det var jätte dålig stämning där folk ville slåss. Och det finns väl ingen anledning att sitta och rota i det eller svartmala någon. Det var bara tråkigt att komma mitt i skottelden, tyckte jag. Men jag har lärt mig jättemycket. Men i alla fall, det som det mynnade ut i som var bra var ju att du och jag åkte just till Sydamerika och gick på ett jättestort feministiskt möte där jag fick lära mig en massa andra grejer, där Gabrielle var så här, men faktiskt shit liksom, folk som är radikala eller vad de är som vill bråka med dig. Vi åker ner till Brasilien så kan du se feminism ur ett annat perspektiv. Till exempel kvinnorna som berättat att de börjar dagen med att gå ett varv runt huset med sitt vapen för att se ifall de behövde skjuta ihjäl dem som var inne på deras mark. Då kändes ju den här bananen i byxan väldigt irrelevant. Ja, och jag tänker så här, jag tänker att det som händer under den perioden, jag tänker inte svara på någon som sa eller angrepp. Ingen svara och inga angrepp från mig heller. Jag vet inte heller vad som hände där. Men jag tänker att det som fanns generellt då var ju, alltså queer, jag har ju då identifierat mig som queer. Och så kommer en queer-aktivism. Och queer-aktivismen var ju väldigt, den hade liksom väldigt många olika grenar. Så att det fanns ju också en oro, och då menar inte jag bland anarkafeminister, för jag tror inte att det, jag upplevde inte riktigt att det fanns i den gruppen, men jag upplevde att det fanns kanske i feminismen generellt en oro för att feminismen skulle avpolitiseras med queer. Så att det är det jag minns och som jag kan liksom tänka på från den perioden, att den oron fanns. Och sen så fick man ju reda på mer och man fick börja läsa Judith Butler och bla bla bla. Som alltid så går processerna vidare liksom. Men det är det jag tänker. Och sen så finns det ju alltid personer som reagerar på olika sätt beroende på 1000 olika faktorer. Men jag minns ju från andra som jag har pratat med väldigt mycket om Drag Kings-perioden. De flesta jag har pratat med minst en som väldigt positiv. Och där vi tyckte att det var skitkul och grymt. Och att det var spännande att se hur man kan, vad som händer. När Drag Kingsen kom så känns det som att, alltså man utmanar ju makten. Och att se det hända på det sättet var kul. Och nu är det ju något som inte längre finns kvar. Tyvärr. Mm. Och det tänker jag också har bra anledningar till att det inte finns kvar. Att den kanske har kommit och ser saker från andra håll eller inte. Liksom, men att det blir en annan struktur. Hur kommer det sig, jag blir så nyfiken, att du har varit mycket i Latinamerika och den regionen och också varit aktivist där och arbetat. Var kommer det intresset ifrån? Jag växte upp i Argentina. Som vuxen skulle jag bestämma mig för om jag skulle bo där eller bo här. Och med en anarkistisk... Jag tror att jag hade fel i det här resonemanget. Men när jag var ung så tänkte jag så här... Här har jag ekonomisk frihet. Så tänkte jag. Jag kan ta CSN. Jag kan jobba. Jag kan röra mig fritt liksom, på ett annat sätt. Och det gjorde... Att jag tänkte, och sen var att jag skulle bo här. Sen har jag alltid varit en väldigt mycket pliktmänniska. Så jag tänkte, jag ska bråka här. Liksom ställa mig utanför Kjells produktion. Och protestera. Och synliggöra att förtrycket, alltså våran tur här. Den baseras på andra människors otur. Det är liksom inte bara så att vi hade tur. Utan det är liksom en exploatering som har skett i andra länder för att vi ska ha det som vi har det. Så jag kände att jag ville liksom synliggöra att vi har många problem här. Och så ville jag då hellre jobba härifrån utifrån det. Jag tänkte också så här att det var svårt att vara anarkist och lesbisk i Argentina. Att jag inte skulle ha så mycket utrymme. Jag växte ju upp där i en militärdiktatur och väldigt många människor avrättades. Så väldigt mycket var på liv och död där. Och grupperna som fanns var väldigt trasiga. Men jag tror att jag hade fel i den analysen. Jag tror verkligen att där
fascismen är som störst. Liksom. Där är motståndet som störst. Och rikt. Och att vi har enormt mycket att lära oss av de grupperna. Och det är därför jag har fortsatt som, att åka tillbaks. Och att ha olika samarbeten och samtal med olika latinamerikanska grupper. Då. Eller Abyala som vi kan säga. Som Latinamerika heter. Innan det blev kolonialiserat och ockuperat. Och vad är den största, en av de största kamperna där idag? Jag tänker det är ju flera, det är så olika, många olika rörelser. Men vad, vad är det viktigaste där nu? Mm. Idag, är det 19 oktober idag? Ja, 19 oktober. Så i flera länder i Latinamerika, och jag tror att det startades upp i, eller själva gnistan var i Argentina. Det finns ju någonting i Latinamerika som heter feminicid. Det är liksom att man mördar någon på grund av att man hatar kvinnor så mycket. Så det är ett kvinnomord. Eller flickmord. Och Latinamerika är det området i världen där mest kvinnor mördas idag. Och jag tror att i Guatemala så mördas en flicka eller kvinna var fjärde timma. Eller jag tror inte jag vet. Var fjärde timma. Men när man är aktiv inom det som händer feministiskt i Latinamerika så är det nästan att man inte orkar ta in liksom alla dessa som avrättas hela tiden. Det är så många hela tiden, år efter år, att det är så att man inte står ut. Men nu så har de en paro nacional. Det betyder att alla kvinnorna i Argentina kommer att sluta eller stoppa eller gå av sina arbeten klockan ett. Vad är klockan nu idag? Sju, är klockan, åtta. Ja, snart åtta. Då är det 7 timmar bakåt. Vad är klockan där då? Är någon som kan hjälpa mig? 10:03. Ja, 10:03, förlåt. Okej. Okay. Ja, men då för 2 timmar sen så stoppade, alltså kvinnor slutade med sina arbeten och strejkade. Det var en generell nationell strejk i en timma för att uppmärksamma och säga det är nog. Inte en till. Och då spreds det här som en löpel. Så att det är om en typ så här 10 länder till i Abyala då. Som har gjort det här. Som har uppmanat sina kvinnor att gå ut från sina arbeten och vägra jobba. Alltså tänk. Fattar ni? För det första har de latinamerikanska, feministiska och karibiska möten var fjärde år. Var tredje år har de lesbiska, autonoma, feministiska möten. Alltså hur ofta har vi i Sverige, och då har de, förlåt, då är det Latinamerika och Karibien. Hur ofta har vi, hur många här har varit på ett europeiskt feministiskt möte? Upp med en hand. Ja, ah, du och jag har varit det. 2, 3. Mm. Du hade varit det också. Ja, men kolla. Okej, 3 stycken. Alltså fatta hur många mer feminister vi är idag. Om det är någonting vi ska göra så är det att gå samman. Och jag menar, så som samhället ser ut idag. Fascismen växer. Klassklyftor växer. Migration. Fientlighet. Intolerans. Allt det här bara växer. Och vi är liksom ett pluralistiskt samhälle. Vi är väldigt olika och vi är väldigt många. Vi behöver verkligen gå samman. Jättemycket. Och jag tror att vi är där. Att vi vill det. Vi har kanske inget val. Det är så det är. Ja, klockan är så pass dags att vi ska släppa in publiken. Är det någon som har en fråga eller en kommentar som ni vill tillföra så får ni jättegärna räcka upp en hand. Jag undrar lite om det här med basgrupper. Hur funkade det? Lite mer, alltså hur många var det? Var det alltid samma? Hur funkade det? Det funkade skitbra i mitt svar. Alltså det var det bästa för mig. Jag tror att vi var typ 5 oftast i gruppen. I Stockholm fanns det så här teman att man var väldigt många olika basgrupper och så kunde man ha ett tema som man hade. Det kunde vara till exempel ätstörningar. Men man sitter, man är en grupp, hur många är man? Alltså man är typ 5 stycken och så har man ett tema. Och så går man rundor och så pratar man om så här, hur har det här påverkat mig? Och vad är en runda? Så folk vet inte vad runda är nu för tiden. Ja. En runda är att man helt enkelt går runt och var och en får säga utifrån sig själv. Så att man pratar inte om, men jag tycker precis som Iki. Utan jag säger jag tycker. Och så tränas man i att säga vad man tycker.
Och så gör man det. Och det som man pratar ju om, det som medvetandehöjande. Det betyder att om man identifierar så här att oj shit, här har vi alla det här problemet. Då kanske det här inte bara är min enskilda individuella fråga. Utan det här kanske, kanske finns yttre faktorer som vi måste titta på. Jag kommer ihåg att Stina Sundberg som var rektor på Kvinnofolkhögskolan för 100 år sedan då. Nej, på 90-talet. Hon sa så här att ja, det går inte att vara politisk utan att vara i en basgrupp. Därför att det är det som gör det hela. Och då kommer jag ihåg att vi satt där råkaxiga och bara, jaha, så du är med i en basgrupp nu? Liksom, och det fattar vi att hon inte var, för hon jobbar ju häcken av sig. Men vi ville ju synliggöra då att vi var det och hon var inte det. Och vem var då politisk? Hon var råpolitisk. Men ja. Fler frågor? Men jo, jag kan ge dig liksom ett häfte där det står precis vad du ska tänka på. Så, du, ett häfte? Så, ja, det finns 4 sidor som så här varningar. Så att man inte bara går in i sig själv och så blir det någon så här psykologisk självhjälpsgrupp. Utan det ska gå från det privata till det politiska. Så det finns, för vi har ju lärt oss, ni behöver inte göra om samma misstag. Så vi har skrivit ett bra häfte som man lär sig, alltså man kan undvika det värsta. Var det enda frågan? Ja, det verkar så. Har du någon mer fråga, Iki? Nej, alltså jag tycker att det har varit så himla kul att höra och jag skulle liksom kunna lyssna på det här i 100 år till. Men det kan man ju inte. Det blev ju alldeles för länge. Jag vill säga en avslutande sak. Kör. Politisk aktivism och organisering är skitroligt. Det är meningen med livet. Man kan förbättra mötena så att de blir mycket effektivare och inte tunga. Det finns sådana metoder. Ja, man får livskvalitet. Och anarki har ju handlat väldigt mycket om det. Att faktiskt ha makt över sitt liv. Och liksom bara inte så här, sälja sin kropp till arbete liksom. Som man måste för att överleva. Så att de metoderna ger en den där respiten. När de säger så här, men gå ut och motionera. Börja på ett gym. Gå inte på den myten. För att det är bara att ni blir ännu tröttare. Ni får energi så ni orkar laga mat. Ordentlig mat kanske, men inte mer. Men de här liksom basgrupperna och det här med att organisera sig politiskt, det gör att man tar mer och mer tid till det. Och det andra får liksom vänta. Och jag tror att vi behöver det, eller tror, jag vet att vi behöver det akut nu. Det är ju liksom skrämmande att se vad som händer. Och den här lagen, eller LSS-lagen, är det så den heter? Alltså, men ni förstår, liksom människor på dö för att de inte får assistans. Liksom. Så det finns otroligt mycket som gör en upprörd. Och det blir bara värre hela tiden. Så vi måste ju sätta ner foten. Jag har en jättebra bok som jag ska rekommendera också. Så här är den man har varit anarkofeminist. Den heter Free Women of Spain. Därför jag tror verkligen på att vi måste kunna historia. Om vi ska tro på de här sakerna. För annars är det väldigt svårt. Så här att, ja, men då är det som en liten utopi. Och här är det en professor i statsvetenskap som heter Martha A. Acklesberg från London, som har varit ner och studerat 80 år av organisering, alltså innan inbördeskriget i Spanien, så organiserar man sig 80 år innan. Och det är viktigt att komma ihåg att så länge var det. Och här i den här boken så finns det fantastiska berättelser om hur det går till och hur man kan göra. Och när jag kollade igenom den här så tänkte jag, ja, anarki är ett alternativ idag. Så om någon vill ha bilda en cirkel, så får ni höra av er. Så gör vi det. Yes, alltså tack så jättemycket för att du ville komma hit. Gabriel Högstadius. En applåd. Och tack Malin. Och såklart, tack alla ni som kom. Det var jättehärligt. Nyfiken brun, det kommer upp på vår sida så snart. Ifall man bara vill inte lyssna tillräckligt när man var här, så kan man lyssna på det igen. Ja. Tack och godnatt.